Dags att sätta stopp för en proffsig krock. Det här är kul! Det här är roligt. Kula! Fiskmås! Hej, hej! Välkomna ska ni vara till den spillas ny video på min kanal. Idag gott och folk kommer ni få se krockningar, ni kommer få se svordomar. Mm. Nej, höra dem. Nej. Hur ska du visualisera dina svordomar, Whippet? Man kan väl skriva dem på skärmen, din dumme jävel! Okej. Okay. Kan man det? Förlåt. Ja, man kan det, men jag tror inte att det är bra. Det tror jag inte vill ha nu. Det är lagg. Minns du de senaste gångerna vi körde och jag fick sådana problem? Mer. Är det, ja. Såna... det kommer sånt direkt, vet du. Fan också! Men kan jag bara få ställa en fråga? Ja. Har du gjort någonting för att förbättra situationen sedan sist vi spelade? Nej, det har faktiskt inte. Då är du den dummaste i den här gruppen. Ja, ja. Det är helt omöjligt. Jag hoppas på att det löser sig liksom. Den här hade nog varit jävligt roligt med go-kart faktiskt. Och är lätt den här bilen att köra. Men nu är det inte go-kart. Vi kan börja om ifall ni vill. Nej, det är lugnt. Men ni säger ju att den hade varit kul med go-kart. Ja då. Ge mig bara dåligt samvete hela tiden. Finns det kort så tar vi kort. Ingen snack. Tänker du, använder du fortfarande det designet på den? Ja, det gör jag. Fan, nu kollar jag på dig bara för det. Kan det gått illa? Titta inte på mig då. Men jag vet ju att du är rumpen på mig! Yeah, boy! Här kommer jag, jag har ätit marshmallows idag. Här kommer vad jag, heter det, sa du? Marshmallows. Marshmallows. Okay. Fisk. Åh, vad tur jag har! Smashmallows. Smash them. Good, smash them. Put them in the stew. Full smash. Exakt, potatoes. Taters. Åh, nej. Jag laggade polske bort precis när jag skulle krocka. Taters! Det är två varv också. Alltid sen med två varv. Du har gjort det precis nu. Du har ett varv mer än vad som är bekvämt. Det spelar ingen roll om jag väljer två eller tre eller fyra eller ett. Det är alltid bara... gnäll. Vad hände där med Whippet? Såg ut som du parkerade. Ja, Whippet bara kände så här. Jag vill inte vara med. Och han visste vad som skulle komma. Komma skall, så att säga. Jag visste vad figgen ville. Han öppnade sitt tredje öga och såg det snabbt så. Ja. Jag var inte beredd på. Oj. Det är ett helt varv kvar. Säger det, man. Det känns ganska skönt ändå. Mycket kan hända. Det var en skön bana, kan jag tycka, annars så. Ja, med karts hade den varit polsk jävel! Den var god. Du ska få smaka god. Gabagoo. Maron. Gabagool. Utan nu. Du som är i kak, Whippet. Vad är gabagool för något egentligen? Jag vet inte. Det är ett bakverk. Är det bakverk? Ja, det är ett bakverk. Ungers eller? Italienskt. Jag har helt undrat på att det är en sorts skinka. Ja, jag trodde det också. Men jag för mig det. Gabagool? Nej. Vet du vad det är? Det är om det är fläsk som du typ har fyllt med någon skit. Aha. Jag satt och googlade på det där när jag kollade Soprano senast. Ja, kanske. Tycker jag du har sett typ Sopranos 40 gånger när du inte vet vad gabagool är? Jag hade ju förväntat mig att du ska få proffs på det nu. Ja, men jag vet att jag googlar det bara, men... om det är fläsksida eller något sånt där som är fylld på något sätt. Vad skönt att jag slipper prata i min egen video för en gång. Ja, du vet inte ens vad vi talar om. Du har inte ens sett Sopranos. Jag frågar dig. Sopranos, vad är det för skit? Det är typ, förutom Breaking Bad, en av världens bästa serier. Breaking Bad, vad är det för skit? Ja, du ser. Du har ingen smak. Har du sett The Boys? Har du covid? Nej. Har du inte sett The Boys? Boys är bra. Nej. The Boys är fucking... bra deep. Satir. Vi såg ett av... kör mig till en pudel eller Whippet! Nu kör vi så ett avsnitt. Fan, här kommer vi aldrig komma ikapp här. Jo då. Det är konstigt att du inte gör det. Ja, fast, nu vet jag inte. Nu är dina frame drops higher than ever. Dina frames är higher than ever. Ja, det är tydligt det. Jag ångrar nu att jag körde in i fingern där. Ja, det tycker jag du ska göra. Jag ångrar nu att jag bromsade förut när ni kom. Fan också. Du går fan in och vinner här. Så han satt där på hög och spelade. Ja, det gör ingenting, vi ska ändå störa om det här. Tight race. Knip det här jävligt kort. Hej och
Kan vi inte bara lägga över en overlay-röst till det här, så klipper du in saker från racet? Google Translate. Hej, hej och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal. Nu blir jag arg figgen. Då kör vi. Kom igen gott folk, välkomna till GTA. Let's go! Go-kart! Ja, är ni nöjda nu? Ja. Du lägger ju för fan med nu! Men lägg av då, Polski! Jag vet vad. Hallå, kör vi. Jag skulle vilja se din task manager. Kan du ploppa upp din task manager? Jag vet vad det är. Premiere Pro. Ja, precis. Jag exporterar en film just nu. Kula. Oj, jäklar, vad svårt det var att köra. Vadå vet vad det är? Vad är det då? Nej, någonting som jag har som jag inte haft innan är att Discord ligger uppe som jävla... Wow. Men på riktigt då, dra... Hur många filer har du? Hur många operativsystem har du uppe? Eller hur många browsers har du uppe förresten? En. Okej. Okay. För den jävla Firefox drar ju... Och Chrome drar ju energi som det vore någon jävla kärnkraftverk. Jag vet inte vad det är. Kan vi inte bara ställa sig och vänta på Polsky så han får kolla sin task manager? Det kan inte fixa det om du inte ens använder en fjärdedel utav datorns prestanda. Nej, men det är... Vet du vad? Det enda som är skillnad nu från innan är att jag fucking gör nick uppe på som ligger ovanför som jävla game overlay. Varför har du det? Det vet inte jag! Varför Discord gör så? De säger till mig vad jag ska göra hela tiden. Jag säger stopp, min kropp. Du kan bara stänga av det. Forever and ever. Ja, nu kör vi. 3, 2, 1. Du är för fan inte 3, 2, 1. Du ska vara bakom oss, din tjomme. Nej, kör då. Kör då! Kör du! Hur kommer det sig att du försvann en minut där på en längst ner till höger? Till Jan! Ja, det är jag. Det var en proffsig krock, okej? Okay? Det var en proffsig krock. Dags att sätta stopp för en proffsig krock. Det här är så kul! Det här är roligt. Kula! Fiskmås! Oj! Jag var uppe på väggen och körde. Damerna, har ni problem med lagg i GTA? Stäng av er en Discord-overlay. Där kom det. Menar du på riktigt att det är därför? Nej, det var det inte. Det är mycket, men det är mycket mindre nu. Nej, det har ju inte nej, kört någonting. Det har varit lag till. Så fort det kommer nära så blir... Vad fan är det här? Oh my god. Jag kommer vinna här ändå. Jag har ju lite utslag jag skulle vilja att ni tittar på. Det är också ett problem. Brukar ni googla era smärtor? Nej. Nej. Det slutar alltid med cancer och ond bråd död. Ja. Det gör alltid det. Alltså om resultatet om man säger så. Det rinner lite i min näsa. Ja, men det är nog ryggmärgsvätska. Ja, jag gjorde det här. Jag vet. Det. Ja, gud. Jag var en jävla förkylning. Jag bara, ja, det där ser inte bra ut. Hål i mitt hjärna. Brukar ni sitta och på YouTube och så bara helt plötsligt så har ni kollat på någon video och så bara helt plötsligt så gör ni en 360 GTA? Helt plötsligt så hamnar ni på någon jävla video där de gör där de gör en fucking hydda ute i skogen. Nej, så jag har aldrig kommit dit. ASMR-style, du vet. Man hör, de säger inte ett käft på hela videon, men man ser dem göra en hydda. Det är det hälften av alla Twitch-streamers gör. Nej, men... Kolla på hyddor. Ja, men de gör alltid när de faktiskt ligger och sover i sängen, så det är en jävla hydda som byggs i bakgrunden. Är det så? Ja, just sleeping. Kan jag få bara säga att den här banan var inte kul med go-kart? Jo då. Nej, det här var ju bara på... Det var ju inte alls som den där go-kart-banan vi körde. Du vet, upp och ner, fram och tillbaka. Jag ska vara helt ärlig med dig. Jag vet inte varför ni är så långt efter mig. Det är för vi kanske krockar och håller på. Vi är så gärna tryhards. Jag vet varför jag är efter i alla fall. Det är ju... Bättre. Ond bra död. Nu är du 24 sekunder före. Ja, hur kan han dra? Det är det jag undrar. Ja. Ja, men jag tror ju att det är för att han har så fucking bra FPS. Nu kommer det, jag visste att det skulle komma det här. Men nej, jag kommer inte ens fatta i den figen. Nej. Du kör antingen som gud eller så kör jag väldigt långsamt av någon anledning. Ja, det var lite weird. Ja, det var kul! Ja. Var den här kul dock? Jag vet inte. Lite grann. Jag vill krocka med dig.